Lysell skjuter, den pucken ligger på linjen, bare pucken er i mål, det inte. Frölunda spelarna jublar. Han passar igen bra och släppt den också, Lysell med pucken. Lysell, bakom målet, spelar in den, kunde bli farligt. Gabrielsson. Lysell. Sen släpper mot Gabrielsson. Gabrielsson testar skott, träffar de färgaste spelarens klubba, Lysell. Han testar också skott, räddning där utom Hildeby. Frölunda som du verkligen vill ha ta 2 minuter var för delaying the game som Lysell och Mancini fick. Samtidigt då som Lysell springer upp på kanten här, spelar ner. Nytt skott, ny räddning där från Hildeby. Där Erik Hjort har läget för Frölunda. Kvitterar nytt läge här, skott utanför. Avvaktar nu utvisning också, så Frölunda på vatten lämnar, så blir spel 5-4 för en stund. Lysell spelar in där! Brutil! Utvisningen var alltså som har kommit in på planen. Torbjörnsson hinner att han gör han inte. Frölunda får börja om. Edvinsson. Lång passning. Lysell. Hallén. Hallén spelar över.
Lysell söker in där. Hallén med ett nytt skott. Jag tror att Hildeby var på det skottet också. Bra passning till Lysell. Lysell ger en dragning. Lysell försöker två gånger försöker spela. Sen också letar efter Nydemar. Lysell, Torgersson. Levin Edmundsson. Torgersson. Lysell. Lysell skjuter. Inga problem. Lysell tar sig hela vägen fram. Blir fälld och hamnar där på. Där de har förlorat två matcher. Det var Södertälje och Växjö som de förlorade. Men stod sedan också. Intubli skjuter Hildeby i räddning. Rövna som de fångar på nu sedan de har klart av det nära underläget. Lysell. Lysell med fart. Letar någon att passa. Samtidigt som han ser ner på. Lysell skjuter. Hildeby räddar, vet inte riktigt. Det är en skott från Hallén, det betalar han inte. Hård uppfattning där utom Ekberg. En minut kvar utan andra perioden, det är Lysell och skjuter. Lysell kliver in, Lysell skjuter räddningen utav Hildeby. Lysell som sökande, luckan mellan B7 och blockhandsken. Emil. Lång passning. Lysell. Lagning, Skärberg som föll Berglund. Som följer med upp på offensiven, backen på nummer 25 på ryggen alltså. Nu vänder den, Lysell letar. Mancini skjuter i mål, Mancini som faktiskt grävande den här passningen. Avvaktar nu lite igen när Lysell tar fart. Hallén får inte iväg. Niederbach. Fyra forward chansar, en back inne för Frölunda, Lysell. Dan försöker han med på volley, Hallén. Edvinsson, långt ner där nu, Torgersson är uppe. Lite plats med Edvinsson. Lysell. Lysell spelar in styrning där utan Niederbach. Färjestad rensar undan. Viktigt för Färjestad är att rensa undan Dan. Få in lite nytt manskap och låta tiden rulla. Det är ju bara 28 sekunder på det fram och tre. Lysell. Sen, det var han hittar på. Ove Nilsson har kommit in nu. Hallén. Mancini. Lysell. Det var Hallén. Hallén. Kastar på. Utanför. Lysell. Lysell gör en dragning. Kastar skott också. Lysell. Vänder och vrider, får Nyström på sig. Nyström faller. Lysell letar, Lysell skjuter också. Hildeby räddar. Ove Andersson. Lysell. Nyström där. Nyström på pucken. Levinsson, Ove Nilsson finns framför. Levinsson, Ove Nilsson är nära på. Det är 5-3. Thank you.
Alén vinner teck. Men sen Lysell säljer till Tinoglund. Tinoglund blir du vänder. Där Adam Niederback har läge. Spelar Lysell. Trampar in. Det vänder. Och det är en bra prestation av Lugle. Oh, det är en hoppning. Men ingen diskuterar. Men de har definitivt så tydligt som Lugle vill att det skulle vara. Men det är jättebra gjort av Hugo Eliasson där som var snabbskringare och gick igenom. Gavi Lundberg i Frölunda, Lysell. Den upp, spelar snabbt men där är spelet läget. Söker Lysell med det läste Ruggle. Till Edvinsson och Lysell skjuter pucken i. Rattar han på Jonsson i Ruggle. Ja, nu har Frölunda växlat upp lite grann skulle jag säga. Och det hoppas jag att de fortsätter med om man pratar indianernas ögonsätt. För att det har varit ganska avvaktat. Okej, nu är det en snabb spelvändning här som krävs för Frölunda. Två mot en situation. Lysell Torgersson. Ska det straffa någon då? Lysell skjuter men inga problem. Åh, oh, läge igen. Små marginaler. Då försöker utmana Lysell. Men där är framåt stör den med klubban. Med 10 Oskar Jonsson. Mancini försöker till Gabi Lundberg men tappar pucken för den där. Lysell, Lundberg. Ska Lundberg skjuta? Ingen skjuter. Ja, där är det läge. Men bra räddning igen. Lysell. Det är en utvisning. Det är sol. Se om man kan vända på det. Man pressar det på minuter. Och det är Lysell där som har bra spelat. Ja, nu är det skott utav Erik Hjort. Pang. Och ja, den 15 sekunder kvar har man i powerplay. Kommer Lysell i full fart. Oj, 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 härliga dragningar. Han med sig. Åh, oh, så vackert, så vackert. Jag hittar en chanske. Byter man en spelare i Frölunda där och 40 sekunder kvar, där kommer Lysell, pang! Så nära att han sätter den i nät där, men ska vi se om, nej, Växjö, ruskig press, nu är det ju Bin igen. Lysell lirkar och lirkar där. Stress, stress, stress blir det. Ja, istället för att göra den enkelt där så sätter man sig fast. Och får direkt och röda killar, Frölunda killar över sig där. Ser man, nej, får inte ut den. Hallén. Oj, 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 oj. Ah, återigen Lysell. Vi ser här vad det hinns med någonting innan vi stänger första perioden. Vi har cirka 20 sekunder kvar här. Lysell. Klubbskridsko med en enkelt byte där. Se vad den tar vägen här, skjutsar lite. Ja, den är bra där. Om man två mot en, Lysell. Pang! Ja, oh, mycket nära luft på det. Ja. Hallén. Ja, bra jobb där också. Tufft. Ja, balanserar han lite Norden där. Släpper den bra där. Lysell. Ja, oh, vackert. Nästan som man... Lysell, ja, bra gjort. Ja, den nästan lägger skott där. Det hade varit bättre nästan för av Mancini. Lysell. Hallén. Lysell igen. Där då. Åh, oh, så nära den glider utanför där. Ja, nu kämpar man i... Rämmer fullständigt. Så man inte har en chans. Det är Lysell som är inne. Och är det fullt lag i Växjö också?
Det är Hallén. Lysell. Ja, mycket nära det att den kommer in. Tiden tickar upp mot snart 18. Lysell som får en härlig gata på vänsterkanten, går in där. Hallén jobbar också. Desperat i Växjö där. Där är mycket, ja, bra utmätt barn. Oj, oj, oj.